Lektion 1. Mountain Valley Climate. På toppen av dalen är klimatet typiskt för ett bergsområde. Det låter vackert. Jag slår vad om att det skiljer sig ganska mycket från dalen nedanför. Ja, det är mycket svalare och har ofta vintergröna träd runt om. Jag älskar vintergröna träd. De sätter en härlig touch till landskapet. Exakt. Den friska luften där uppe är också uppfriskande. Jag skulle gilla att vandra i en sådan miljö. Det måste vara hisnande. Definitivt. Utsikten från toppen är värd att klättra. Låt oss planera en vandringsresa för att uppleva den skönheten i första hand. Jag kan inte vänta. Det blir ett äventyr att minnas. Lektion 2. Arbetsförhållanden. De var tvungna att arbeta långa dagar för mycket låga löner och leva i slumförhållanden. Det är hjärtskärande. Det är svårt att tro att människor uthärdar sådana svårigheter. Ja, det belyser behovet av bättre arbetsrättigheter och skydd. Absolut. Alla förtjänar att arbeta i säkra och rättvisa miljöer. Det är viktigt att öka medvetenheten om dessa frågor för att driva förändring. Jag kunde inte hålla med mer. Påverkan kan leda till bättre levnadsvillkor. Låt oss stödja organisationer som arbetar för att förbättra dessa situationer. Det är en bra idé. Tillsammans kan vi göra skillnad. Jag är fast besluten att vara en del av lösningen. Lektion 3. Framgångsrik distribution. Han blev snart en framgångsrik distributör för ett märke av potatischips. Det är imponerande. Var gjordes det? De gjordes i Atlanta, Georgia, som är känt för goda snacks. Jag älskar ett gott potatischips. Vad gjorde honom framgångsrik? Hans engagemang för kvalitet och bra marknadsföringsstrategier hjälpte verkligen. Det är vettigt. Folk älskar välsmakande snacks som marknadsförs. Exakt. Det visar hur passion och hårt arbete kan leda till framgång. Låt oss diskutera mer om entreprenörskap nästa gång. Jag skulle älska det. Det finns så mycket att lära av affärsberättelser. Lektion 4. Väderursäkter. De sa att det berodde på dåligt väder, men jag är inte säker på att jag tror på dem. Det är intressant. Vad fick dig att tvivla på deras förklaring? Det verkade som om vädret var fint, men de insisterade på att det var för farligt. Ibland använder människor vädret som en ursäkt för andra problem. Exakt. Det är viktigt att leta efter de verkliga skälen bakom beslut. Ja, transparens är nyckeln i kommunikation, särskilt i affärer. Låt oss hålla ett öga på hur saker utvecklas och samla in mer information. Håller med. Det är alltid bra att hålla sig informerad och ifrågasätta inkonsekvenser. Jag uppskattar ditt perspektiv på detta. Det hjälper mig att tänka kritiskt. Lektion 5. Europeiska lagar. För Europa kan det vara så att våra lagar hänger på vilket sätt de albanska medlemmarna röstade. Jag kunde inte klaga på det eftersom det speglar deras demokratiska process. Exakt. Varje röst räknas, särskilt när det gäller att utforma framtida politik. Det är intressant att se hur olika länder påverkar varandra.
Ja, och det är avgörande för stabiliteten i regionen. Jag tror att samarbete kan leda till starkare allianser. Absolut. Låt oss fortsätta diskutera hur denna dynamik påverkar Europa. Jag skulle älska det. Att förstå dessa relationer är viktigt för oss. Tillsammans kan vi utforska mer om internationell politik. Lektion 6. Träningsrutin. Hej, har du följt med din träningsrutin på sistone? Jag har försökt hålla mig konsekvent med mina träningspass. Det är fantastiskt att höra. Vilken typ av övningar har du gjort? Mest en blandning av konditionsträning och styrketräning. Det håller saker intressanta. Jag gillar det tillvägagångssättet. Det är viktigt att arbeta med olika muskelgrupper. Exakt. Jag känner mig starkare och mer energisk sedan jag började. Det är fantastiskt. Har du någon favoritträning eller klass? Jag gillar verkligen yoga. Det hjälper till med flexibilitet och avslappning. Yoga är underbart. Låt oss planera ett träningspass tillsammans någon gång. Lektion 7. Bläddra bland listor. Det är sant. Jag ska börja bläddra igenom listor och jämföra priser. Bra idé. Det är alltid smart att leta efter de bästa tillgängliga erbjudandena. Exakt. Jag vill se till att jag får bra valuta för pengarna. Har du satt en budget för vad du är villig att spendera? Ja, jag har ett specifikt intervall i åtanke för att hålla mig fokuserad. Det är ett bra sätt att undvika överutgifter. Jag håller med. Det hjälper mig att begränsa mina alternativ mer effektivt. Säg till om du behöver hjälp med sökningen. Tack. Jag kommer definitivt att höra av mig om jag har några frågor. Lektion 8. Rumserviceförfrågan. Hej, vet du om det här hotellet har rumsservice? Ja, det gör det. Det är så bekvämt när du vill koppla av i ditt rum. Det är fantastiskt. Jag älskar tanken på att njuta av en måltid utan att gå. Exakt. Den är perfekt för lata dagar eller sena snacks. Vet du vilken typ av menyalternativ de erbjuder? Jag tror att de har en mängd olika rätter, från frukost till middag. Det låter läckert. Jag kanske beställer något speciellt när vi kommer. Bra plan. Det är trevligt att unna sig lite tröstmat. Jag kan inte vänta med att prova det under vår vistelse. Lektion 9. Kanadensisk upplevelse. När de besöker äter de kanadensisk mat och lär sig hur det är att leva i ett kanadensiskt hushåll. Det låter som en underbar kulturell upplevelse. Ja, det är fascinerande att se hur mat spelar en roll i traditioner. Exakt. Kanadensiska rätter kan vara ganska olika och läckra. De får prova allt från poutine till smörtårtor. Det är några av mina favoriter. Det är fantastiskt att dela sådan mat. Jag håller med. Mat har ett sätt att föra människor samman. Låt oss snart planera en middag med kanadensiska rätter. Jag skulle älska det.
Det kommer att vara ett roligt sätt att fira kulturen. Lektion 10. Transportplaner. Hennes mamma kommer att köra mig tillbaka hem. Det tar ungefär 1,5 timme att komma dit. Det är snällt av henne. Det är alltid bra att ha någon som kör dig. Ja, jag uppskattar det. Det sparar mig besväret med kollektivtrafiken. Exakt. Dessutom ger det dig en chans att chatta och komma ikapp. Absolut. Vi kan prata om allt det roliga vi gjort tillsammans. Det låter härligt. Roadtrips kan vara en bra sammanhållande upplevelse. Säkert. Jag kommer att se till att ta med snacks till resan. Bra idé. Snacks gör alltid resan roligare. Jag kan inte vänta på hemfärden. Lektion 11. Butiksincident. En gång tog jag henne med mig till en butik och jag lämnade henne på en hylla. Nej då. Vad hände sedan? Vi var halvvägs hem när jag insåg att jag hade glömt henne. Det måste ha varit en rejäl panik. Hur hanterade du det? Jag rusade tillbaka till butiken i hopp om att hon fortfarande var där. Jag kan inte fatta att du lämnade henne på en hylla. Var hon okej? Tack och lov mådde hon bra och väntade bara på mig. Vilken lättnad. Det är definitivt en lärdom. Definitivt. Nu ser jag till att hålla ett öga på henne hela tiden. Lektion 12. Klänningsköp. Ja, jag köpte en vacker klänning. Den passar perfekt och färgen är fantastisk. Det är underbart. Vilken färg valde du? Det är en härlig nyans av blått. Jag trodde att det skulle passa min stil bra. Blått är en så smickrande färg. Jag kan föreställa mig hur vackert det ser ut på dig. Tack. Jag kan inte vänta med att bära den för ett speciellt tillfälle. Har du en händelse i åtanke? Ja, det är ett bröllop på gång som kommer att vara perfekt för det. Vad spännande. Du kommer att se fantastisk ut i den klänningen. Jag hoppas det. Jag ska se till att ta många bilder. Lektion 13. Transportförfrågan. Okej, jag ska kolla upp dem. Hur är det med transporter inom staden? Det finns gott om alternativ, inklusive bussar och taxibilar. Det är bekvämt. Jag föredrar kollektivtrafik. Det är ofta billigare. Jag håller med. Dessutom slipper du krånglet med parkering. Exakt. Jag ska titta på scheman och rutter innan vi åker. Det låter smart. Det hjälper oss att planera våra dagar effektivt. Jag kan inte vänta med att utforska staden med kollektivtrafik. Jag också. Det är ett bra sätt att se alla sevärdheter på nära håll. Låt oss se till att ha en transportplan klar. Lektion 14. Ananas historia. När ananas utvecklades kom mer och mer mark under västerländsk kontroll. Det är intressant. Hur påverkade det den inhemska monarkin? Det undergrävde deras auktoritet avsevärt och förändrade deras sätt att leva.
Jag kan föreställa mig hur svårt det måste ha varit för dem. Ja, det ledde till många utmaningar för lokalbefolkningen. Det är viktigt att komma ihåg dessa historiska sammanhang. Absolut. De formar de kulturer vi ser idag. Låt oss fortsätta diskutera dessa ämnen. De är så berikande. Jag skulle älska det. Historien har alltid lärdomar att lära oss. Lektion 15. Vikten av sömn. Tillräckligt med sömn är avgörande för vårt allmänna välbefinnande. Jag håller helt med. Jag kämpar med att hitta tid för vila ibland. Ja, det är utmanande i våra hektiska liv att prioritera sömn. Jag sitter ofta uppe och jobbar eller bläddrar igenom min telefon. Det är ett vanligt problem. Vi bör sträva efter att sätta gränser. Definitivt. Att upprätta ett regelbundet sömnschema kan hjälpa. Exakt. Konsekvens är nyckeln till att förbättra sömnkvaliteten. Låt oss påminna varandra om att hålla fast vid våra sömnmål. Jag är med. Tillsammans kan vi uppmuntra hälsosammare vanor. Lektion 16. Viktgränsförfrågan. Bekvämligheten med denna tjänst är utmärkt. Finns det en vikt- eller storleksgräns för föremålen? Ja, det finns vissa begränsningar baserat på vilken typ av objekt du vill skicka. Det är vettigt. Jag vill vara säker på att jag följer riktlinjerna. Vanligtvis bör förpackningar inte överstiga en viss vikt, vanligtvis runt 50 pund. Bra att veta. Och hur är det med måtten? Den maximala storleken är vanligtvis runt 48 tum för den längsta sidan. Stor. Jag mäter mina föremål för att säkerställa att de passar inom dessa gränser. Det är ett smart drag. Det sparar tid och potentiella extra avgifter. Tack för informationen. Jag uppskattar din hjälp med att navigera i den här processen. Lektion 17. Diskussion om jobbförmåner. Nämnde de några andra förmåner eller förmåner som skulle kunna kompensera för en lägre lön? Ja, det gjorde det. Det finns flera fantastiska förmåner som följer med jobbet. Det är intressant. Vilken typ av fördelar pratar vi om? De erbjuder flexibla arbetstider och ytterligare semesterdagar, vilket är tilltalande. De är värdefulla. Flexibilitet kan göra stor skillnad i balansen mellan arbete och privatliv. Exakt. De ger också hälsoförmåner och pensionsplaner. Det låter som ett heltäckande paket. Det är viktigt att väga både lön och förmåner. Absolut. Ett bra förmånspaket kan ibland väga tyngre än en högre lön. Jag kommer definitivt att överväga alla dessa faktorer när jag fattar mitt beslut. Lektion 18. Historiska innovationer. Hjul som sköt båten framåt var mycket populära under tiden före bilar och flygplan. Det är fascinerande. Det måste ha varit en betydande innovation för transporter. Ja, dessa hjul gjorde det lättare att flytta gods längs floder och kanaler. Jag kan se hur det skulle revolutionera handel och handel. Exakt. Det möjliggjorde snabbare transporter jämfört med traditionella metoder. Det är häpnadsväckande hur en sådan enkel teknik kan ha en enorm inverkan över tid.
Absolut. Innovationer som denna lade grunden för moderna transporter. Jag skulle älska att lära mig mer om hur dessa uppfinningar utvecklades. Låt oss utforska några historiska texter nästa gång. Det blir upplysande. Lektion 19. Shoppingpreferenser. Jag ska ta en titt på de två. Kan du visa mig vad de är? Säker. De är precis här i den här gången. Stor. Jag är spänd på att se vilka alternativ som finns. De har en mängd olika stilar, så du borde hitta något du gillar. Det är perfekt. Jag har letat efter något specifikt. Jag hoppas att du hittar precis det du behöver. Säg till om du vill ha min åsikt. Det uppskattar jag. Jag värdesätter alltid en second opinion när jag handlar. Naturligtvis. Det är trevligt att ha någon att dela upplevelsen med. Låt oss kolla in dem tillsammans. Lektion 20. Miljövänliga val. Nej, jag är redo att gå. Låt oss ta våra återanvändbara väskor och bege oss ut. Det är en bra idé. Att använda återanvändbara påsar är så mycket bättre för miljön. Exakt. Det är en liten förändring som kan göra stor skillnad. Dessutom erbjuder många butiker rabatter för att ta med egna väskor, vilket är en trevlig förmån. Ja. Varje liten bit hjälper när det gäller att minska avfallet. Jag har alltid några i min bil så att jag inte glömmer dem. Smart drag. Jag borde börja göra det också. Låt oss göra det till en vana. Det känns bra att bidra positivt. Absolut. Jag är glad att ta det här steget tillsammans. Lektion 21. Vägbeskrivningar och navigering. Du ska fortsätta rakt fram tills du ser en bank. Jag förstår. Vad ska jag göra efter att ha passerat banken? Efter det, ta vänster vid trafikljuset. Okej. Och kommer destinationen att vara till höger om mig? Ja, det är bara några kvarter ner på höger sida. Stor. Jag känner mig mer säker på den här vägen nu. Jag hjälper gärna till. Det borde vara enkelt att följa dessa anvisningar. Tack. Jag uppskattar din vägledning. När som helst. Låt oss se till att kolla kartan för säkerhets skull. Lektion 22. Möta nya människor. Det verkar mycket osannolikt att vi någonsin kommer att träffa dem när de läser tidningen. Det är sant. Men man vet aldrig vad möjligheter kan dyka upp. Exakt. Ibland hjälper det bara att vara på rätt plats vid rätt tidpunkt. Allt handlar om att vara öppen för nya upplevelser och kontakter. Absolut. Jag tror att varje möte kan leda till något meningsfullt. Ja. Även tillfälliga möten kan bli varaktiga vänskaper. Låt oss ha det i åtanke när vi utforskar nya platser tillsammans. Bra idé. Jag är glad över att träffa nya människor på vägen. Jag också. Här är nya äventyr. Lektion 23. Friskluftsäventyr. Visst, jag skulle behöva lite frisk luft. Låt oss gå till snabbköpet i närheten.
Det låter som en plan. Det ska bli skönt att komma ut lite. Absolut. Dessutom kan vi hämta lite snacks medan vi är där. Ja. Jag älskar att utforska gångarna efter nya godsaker. Jag också. Det är alltid kul att se vad som säljs. Och vi kan ta ingredienser till middagen senare. Bra idé. Låt oss göra en lista så att vi inte glömmer något. Perfekt. Jag ser fram emot vårt lilla äventyr. Samma här. Låt oss njuta av den friska luften och shoppa tillsammans. Lektion 24. Löneförhandling. Ja, i mitt tidigare jobb lyckades jag förhandla fram en högre lön. Det är imponerande. Vilka strategier använder du? Jag undersökte branschstandarder och förberedde mitt ärende väl. Det är smart. Att veta ditt värde är viktigt i förhandlingar. Exakt. Jag tränade också min pitch för att känna mig mer självsäker. Det gör stor skillnad. Övning hjälper dig att kommunicera effektivt. Ja, och jag förblev lugn och professionell under hela diskussionen. Det är ett bra råd. Jag kommer att ha det i åtanke för min nästa förhandling. Låt oss dela tips och hjälpa varandra att förbättra våra färdigheter. Lektion 25. Kaffeinställningar. Hej, jag föredrar mitt kaffe utan några smaker, bara den ursprungliga smaken. Det är intressant. Jag tycker om att prova olika smaker, men jag får det. Det är något tröstande med den klassiska smaken av svart kaffe. Absolut. Det framhäver verkligen kvaliteten på bönorna. Exakt. Har du en favoritkaffeblandning? Jag gillar medelstora stekar. De har en fin balans mellan styrka och smak. Det låter läckert. Jag brukar gå på en mörkstek för den där djärva kicken. Bra val. Låt oss brygga en färsk gryta tillsammans någon gång. Jag skulle älska det. Det blir en rolig kaffeprovning. Lektion 26. Hotelläge. Det finns några hotell centralt belägna, vilket skulle vara bekvämt för oss. Det låter perfekt. Att vara nära attraktioner gör det lättare att utforska. Ja, och det sparar oss tid på transporter också. Exakt. Har du något speciellt hotell i åtanke? Jag tänkte på den med bra recensioner för service och bekvämligheter. Bra idé. Det är alltid trevligt att bo någonstans bekvämt. Dessutom kan vi enkelt promenera till restauranger och butiker. Jag älskar det. Låt oss snart färdigställa vårt boende. Håller med. Jag är exalterad inför vår resa. Lektion 27. Kvinnliga idrottare. Särskilt i Sovjetunionen och Östtyskland uppmuntrade de kvinnliga idrottare på högsta nivå. Det är fascinerande. Det visar hur idrott kan bryta barriärer. Ja, och det bidrog till att främja jämställdhet inom friidrotten. Exakt. Dessa länder investerade mycket i sina sportprogram. Det är imponerande att se hur långt damidrotten har kommit sedan dess.
Absolut. Det finns så många duktiga kvinnliga idrottare idag. Låt oss fira deras prestationer och stödja kvinnor inom sport. Det skulle jag älska. Det är viktigt att fortsätta driva på jämställdhet. Tillsammans kan vi göra skillnad när det gäller att främja kvinnors sport. Lektion 28. Omfamna förändring. Det är sant. Om något inte fungerar som du planerat, gör bara det bästa av situationen. Absolut. Det handlar om att anpassa sig och hitta silverkanten. Ja, att leta efter skönheten i utmaningar kan leda till tillväxt. Exakt. Det är ett bra tankesätt att ha i livet. Jag har lärt mig att flexibilitet ofta leder till oväntade möjligheter. Jag också. Att anamma förändring kan vara otroligt givande. Låt oss påminna varandra om att vara positiva när de ställs inför motgångar. Jag skulle älska det. Support är nyckeln till att övervinna hinder. Tillsammans kan vi vända utmaningar till triumfer. Lektion 29. Weekendresor. Hej, jag har längtat efter en semester. Några idéer för en weekendresa. Vad sägs om en stranddestination? Det är perfekt för avkoppling. Det låter fantastiskt. Jag skulle kunna använda lite sol och sand. Exakt. Det finns några fantastiska platser bara några timmar bort. Låt oss titta på boende och aktiviteter medan vi är där. Bra idé. Vi borde också planera några roliga utflykter. Jag ser fram emot att utforska nya platser och varva ner. Jag också. En weekendresa blir en uppfriskande taktskifte. Låt oss göra det snart. Lektion 30. Industriella revolutionens värden. Att utnyttja den industriella revolutionen till våra värderingar om fri företagsamhet, bevarande och mänsklig anständighet är avgörande. Absolut. Det är avgörande att balansera framsteg med etiska överväganden. Ja, vi måste se till att framsteg gynnar alla, inte bara ett fåtal. Exakt. Hållbarhet bör ligga i framkant i vår utveckling. Och att främja mänsklig anständighet i affärsmetoder är avgörande. Jag håller med. Företag bör prioritera sitt sociala ansvar. Låt oss förespråka dessa värderingar i våra diskussioner och handlingar. Det är en bra plan. Tillsammans kan vi driva på för positiv förändring. Jag ser fram emot att få påverka. Lektion 31. Makronäringsfokus. Det ska jag definitivt prova. Är du också uppmärksam på ditt makronäringsintag? Ja, det gör jag. Det är viktigt för att balansera mina måltider och hålla mig frisk. Det är vettigt. Att veta de rätta förhållandena kan verkligen hjälpa till med träningsmål. Exakt. Jag strävar efter en bra blandning av proteiner, fetter och kolhydrater. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det hjälper till att upprätthålla energinivåer under hela dagen. Absolut. Dessutom kan det förbättra den övergripande prestandan i träningspass. Jag borde börja följa mitt intag närmare. Det är en bra idé. Låt oss dela med oss av tips om måltidsplanering.
Jag skulle älska det. Tillsammans kan vi hålla oss ansvariga. Lektion 32. Försäljning av konstmaterial. En butik som jag känner har ofta rea på konsttillbehör. Det låter lovande. Jag skulle kunna använda lite nytt material för mina projekt. Ja, de kanske har det du behöver till ett lägre pris. Det är fantastiskt. Jag älskar att hitta bra erbjudanden för kvalitetsförnödenheter. Jag också. Det gör att utöva konst mer överkomligt. Exakt. Dessutom kan jag experimentera med nya tekniker utan att bryta banken. Låt oss kolla på det tillsammans i helgen. Jag skulle älska det. Att handla konsttillbehör är alltid roligt. Jag kan inte vänta på att se vad vi hittar. Lektion 33. Kitten surprise. Jag öppnade ögonen och såg min kattunge stå där. Det är bedårande. Kattungar kan vara så nyfikna små varelser. Ja, det var min kattunge som oväntat hoppade upp i min säng. Vad gulligt. Väckte hon dig med sina upptåg? Det gjorde hon definitivt. Jag älskar hur lekfull och energisk hon är. Kattungar har ett sätt att lysa upp morgonen, eller hur? Absolut. Hennes lilla spinnande fick mig att le direkt. Det är fantastiskt hur husdjur kan ge glädje i våra liv. Jag kunde inte hålla med mer. Hon har blivit en så stor del av min dag. Lektion 34. Leprechaun-Thales. Hörde du om legenden om leprechauns? De säger att de bor på andra sidan regnbågen. Verkligen. Jag har alltid trott att det bara var en saga. Vad gör de där borta? Tydligen delar de ut guld till alla som når regnbågens slut. Det låter otroligt. Föreställ dig att hitta en kruka med guld. Vad skulle du göra med den? Jag skulle resa jorden runt och utforska varje gömd pärla. Vad sägs om dig? Jag tror att jag skulle donera en del till välgörenhet och hjälpa de behövande. Det är en underbar idé. Det är skönt att drömma om sådana äventyr, eller hur? Absolut. Vem vet, en dag kanske vi hittar vår egen regnbåge. Och vi kommer att ha vår egen trollberättelse att berätta. Lektion 35. Välja ett husdjur. Tja, du kan också överväga en liten fågel som en undulat. Det låter som ett bra alternativ. De är så vänliga små varelser. Exakt. Undulater kan vara väldigt tillgivna och roliga att titta på. Ja, och de kräver inte lika mycket utrymme som större husdjur. Det är sant. De är perfekta för lägenheter eller mindre hem. Jag uppskattar hur lätta de är att ta hand om också. Definitivt. Dessutom kan de vara ganska underhållande med sitt kvittrande. Jag tror att en undulat kan vara ett underbart tillskott till mitt hem. Jag håller med. Det kommer att ge lite glädje och liv till ditt utrymme.